Also ein medium-sized Titan, okay. Okej, ge mig ingen plats då. Okej då. Okej, ifall han vill leka sådär kan vi leka sådär. Åh, han såg så. Han leder en struggler redan. Pumpa, det inte har sås. Japp. Jag har bokstil lite grann nu, de här grävna har pace. Haha! Det gick snabbt! Såklart någon tog ut 50 meter då. Sitta och spara er med 1-2 bättre som fasen. Jävlar, de strugglar hålla track limits och gå inte för Grilich. Grilich, whatever. What the fuck gör han? Okej, bra. Okej, den här varningen borde jag fan få bort tagen. Oh, ja. Feeling. Bättre fan så frist här fram också. Medium runner. Alltså jag känner ju snabbast i tåg. Ja men det är faktiskt, det är varv 11 nu så det är jag inga problem. Jag kan fan inte vänta här bakom mig. Okej, P1 och P2 kommer säkert krocka snart. Det är jävligt wide och tappar jag nästa. Inga problem. Du behöver inte bästa när du blinkar. Du blinkar för helvete! Oh my god! Så går han på utsidan. Han går på utsidan i dubbelhögen. Alltså han blinkar hjälte. Och går på utsidan i dubbelhögen. Vilken jävla hjälte. Hejsan, jag leder. Jag är ensam i ledningen. Jag har inte gjort något. Utfall för en loop fick just 3 sekunder. Yep.
Och Levi fick 3 sekunder. Jävlar, det gick snabbt. Det är ju, det är fan för det. Neutrallivet. Vad sa du? Neutrallivet på fräscha däck. Japp. De har precis kommit upp i tent och jag spragglade i första halvan av allt. Jag får inte upp de här däcken till tent. Vi får några var. Kommer ihåg 97. Det var sitt på. Oj jävlar, han går snabbt med hans början. Mitt femte däck. Oh, ja. Min däck kommer ju super, precis på tempen nu. Du har 3 sekunder, vad gör du? Okej, okay. Ja, det är bra. Skit i, bara kör. Oh my god, baken är så här inne. Preliminärt P2. Där får den här jävla bestraffning borttagen. Vet du vad du blir? P1. Jajamän. Let's go. Shoo. Oh, GG.